Hej på er! Underbara människor. Jag är lite deppad idag. Känner lite panik över att jag... att jag väger 90 och ska komma tillbaka. Det är inte vikten. Men det är det är en del vikt. För det säger en sak. Det är ju inte så att det är muskler jag har lagt på mig. Utan det är faktiskt... det är inte bara vatten heller. Jag blir så trött. Och det är 2 veckor kvar. Och jag undrar hur jag ska komma tillbaka. Det känns bara som en jättelång resa. Jag vet. Jag ska bli mamma och allt det här. Det ska bli fantastiskt tycker jag också. Men det ena utesluter ju inte det andra. Man kan ta hand om ett barn och man kan ta hand om sig själv. Och just det här med att ta hand om mig själv. Känns som en jättetung resa. Och apropå tung så ska vi kolla hur många armhävningar jag kan göra mitt i deppet. 9:e månaden. Vad tror ni? Kan jag ens göra en? Vi kikar. Undrar om jag kan komma ner en sin gång. Vi får se. Inte vara rädda. Det här kommer gå bra. Okej. En armhävning. Där går min gräns. Man ska inte vara dum. Hörrni, nu ska jag iväg här. Puss på er. Ledsen att det har blivit lite deppigt inlägg. Men vissa graviddagar är deppiga. Och så får det vara. Och jag ska få ett liv och allt är så fantastiskt. Men man får faktiskt fan känna sig fet ibland. Och det gör jag idag. Det är inte kul. Puss.